Rovinando un finga malissimo. Sankt Anne passage. Den är också fina i fart. Och heja till, den lyser när den håller på att åka. Ja, lyssna. Men de är ju säkert gamla de där. Ja, de är jättefina. Lyssna. Ja, ja. Det klickar. Ja, inte så spännande koj. Men fina knappar. Ja, det var det. Kone är det faktiskt. Kone är byggd 1975. Så sent ändå. Ja. Ja. Det står ju en Kone. Ja, ja, visst, jag tror det är sant. Det är ofta med de här ganska gamla husen, det är nog 1700-tal eller 1600-tal. Så har de ju satt dit hiss långt, långt senare. Ja. Så nu tycker jag att vi börjar gå mot och äta någonting. Ja. För det är så många hissar i denna stad. Och så om man tycker är så. Oj. Ja. Nej. Då åker vi ner stuen, som den nedersta våningen heter. Vad stod det förrest då? Stod det Kongesgärde. Ja, just det. Så det här Sankt Anne passage kan man ju skriva som en extra efter inne i den. Ja, passage skrev jag på en och så det här är Sankt Anne passage. Ja. Vi är inne i Sankt Anne passage. Det är fin ändå, med knapparna och det. Fina små hissar. Nu är vi klara. Här var också upplåst. Ja, jag tycker reparatörerna borde fixa det. Och så ska jag avsluta så man ser den här fina trappan. That's it.